Nu jäklar, nu ska vi in på Facebook. Absolut helt fel tänk enligt mig. Det man ska fråga sig det är snarare, vad kan Facebook göra för mig? Friskis och Svettis, vi var uppe och pitchade en grej där. Och då sa vi det att, vore det inte väldigt intressant om ni skulle ha en mobil app? Där man då loggade in, jag ska gå, och så ska man se då vilket träningspass man ska ha. Och så gick vi tillbaka och så tittade jag. I min familj så är det inte jag som tränar utan det är min sambo. När hon ska boka ett pass så sätter hon sig i mobiltelefonen och så ringer hon runt till alla sina kompisar en halvtimme och ser vem hon ska träna med och hela den här biten. Vore det inte mer intressant, hon öppnade appen så ser hon spinningpasset klockan 17.00. Där har tre av hennes vänner som hon har på Facebook anmält sig att de kommer att vara. Då lyfter vi, då tar hon sin sociala graf. Hon personifierar allting som hon gör och interagerar med den här devicen. Och kan ta beslut därefter. Hon kan se det att Marie-Louise kommer ju hänga på det här passet. Så hon skiter i att boka det där. För att hon tycker inte riktigt om någon som tävlar med henne på det sättet. Det är ett exempel på hur man kan lyfta ut den här biten. Ett annat exempel är... taxfri resor. Man går in och så kollar man hur folk har ratat de här och hela den här biten. Det är otroligt ointressant. Jag skiter i vad alla personer i London tycker om Ralph Lauren-parfymen. Jag struntar totalt i det. Däremot, den informationen jag skulle vilja ha, det är vad min sambos tjejpolare tycker om den här parfymen. Det är de jag vill imponera på när jag köper en parfym till henne. Jag också använder den sociala grafen, sätta den i kontext till just dig och sätta en värdering där ute efter. Då får man sprängstoff i de här sakerna. Då blir de extremt vassa. Den fjärde trenden att innovera i affärsmodeller är extremt intressant. Hela internet har ju fött en helt annan syn på ekonomin. Man hade ju inte blivit så glad om man hade fått den här kupongen som det står grattis, du får en gratis Google-sökning. Absolut inte, men vad är det som säger att Google-sökningarna skulle vara gratis? Vad är det som säger det? Hade det varit andra företag som hade sagt aldrig, ingenting ska vara gratis. Ingenting! Okej, kanske de här tablettaskarna som man kan få från Logica utanför, de kan vara gratis. Ingenting annat som med vår core business att göra. Då vattnar vi ur hela vårt varumärke, då står vi inte för någonting. Så säg inte Google. Det finns andra företag som kanske har förstått det här eller kanske inte förstått det här också. Om vi kommer att sitta en workshop efteråt så kommer jag att säga så här. Ja, vad hade hänt om Google hade gått in i din marknad? Älskar att säga den. Ja, vad hade hänt? Hur hade Google skött tågen om Google hade kört tåg? Det är intressant. Och då säger SE såklart. Ja, men det där har vi. Jag bara, ja, hur menar du då? Jo, men vi har ju det där. Vi har ju första klass. Aha, nu ska jag berätta vad som är fel med första klass, tänkte jag. Och en av de absolut sämsta sakerna med första klass är att det är förankrat i industrialismen som den såg ut för 150 år sedan. Vem är det som förtjänar att sitta i första klass? Den rikaste av dem alla. Och det är förstås en man, så han behöver ju lite längre benutrymme. Vilket är det du får om du köper första klassbiljetter. Därför är alla första klassplatserna slut tills de andra klassplatserna är slut. Och då fylls de på. Förstås helt fel. Vilka är deras viktigaste kunder? Är det den som kommer till perrongen först kanske? Det hade varit intressant. Den som bokar först. Den som reser oftast. Den som lyssnar på mest hårdrock. Vad är det som säger att det ska vara benutrymme? Det kanske ska vara tvärtom. Det kanske ska vara lite trängre. Men man får någonting helt annorlunda. Man kanske får snabbare bredbandsuppkoppling. Då hade man känt sig unik. Hade man förändrat de bitarna, helt plötsligt hade inte folk bara känt så här, men de försöker bara suga ut pengar i mig. Utan istället så hade man förstått det att de ger ett värde. De förstår mig, de känner mig. De kan tillföra ett värde. Och det handlar i hur man själv ser på sina kunder och den känsla som man själv applicerar på sina kunder.
Augmented reality, vi var inne på det. För mig är den absolut intressantaste trenden när det gäller just webb. För mig så är augmented reality webb 3.0. Man pratar också om Internet of Things. När varenda kaffekokare är uppkopplad till internet kan ta ställning i hur den ska brygga kaffet och berätta det för dig. Då börjar vi komma in i extremt, extremt intressanta strukturer. När du alltid, i vilket beslut du än tar, kan ta fram dina glasögon. Som har två skärmar här längst fram och så två kameror. Den är kopplad självklart till mobiltelefonen. Så att vem som helst kan bygga en applikation i den. Och man sätter på sig den här. Och på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Med face recognition. Med risk för att se lite nörd ut så här 2011. Fattar inte hur coolt det kommer att vara om ett tag. Jag kommer gå runt så här i pausen och säga, hallå Kristoffer. Men all information, allting som står på internet kommer att realtid kunna publiceras och föras fram till dig. Vi pratade tidigare här om vi sa 5-15 år. Aldrig så lång tid. Aldrig. Det här är en extrem revolution det som händer just nu med alla gadgets kring det här. Vi ser samma sak händer i spelkonsolerna. Där man ser en helt ny användning. Man ser samma sak i tv-apparaterna. Och allting där kommer lyftas ut till in-store. För det handlar inte om e-handel längre. Online, offline goes no line. Det finns inte. All den här informationen kommer att blandas ihop. Begreppet kommer att vara detsamma. Vi kommer att använda den här informationen när vi tar besluten inuti butikerna. Så ingen handlare står utanför det här. Alla kommer påverkas. Och det är det som glädjer mig att vi är de första att få vara med och föda den här bebisen tillsammans. Na, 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 singing. Na, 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 na.